Och slutligen melodi nummer 8 i Leksand, Youngblood, och artisten heter också Youngblood. Varsågod. Det här är en låt som är skriven av Fredrik Kempe och David Kryger, och Youngblood är en helt ny grupp som debuterar i Melodifestivalen. Fredrik känner vi till, han har haft med 17 bidrag i Melodifestivalen och har vunnit 3 gånger, senast i år med Erik Sade. Då låter vi er stå kvar och så ber vi övriga artister komma tillbaka upp på scenen, så bildar vi en grupp. Känner vi att vi är klara? Okej. Då artisterna var klara i alla fall. Tack så mycket. Då går vi över till startfältet i Malmö. Och där börjar vi med en titel som heter Allting blir bra igen. Artisten heter Opp.